Till Frivärd. Vi väntar fortfarande på en av våra panelister, Anders Lindberg, som inte har dykt upp än. Nu är han på gång här, så att vi... Han är på inväg. Om Frivärd. Jag heter då Erik Brattberg. Jag leder Frivärds program för handels- och näringslivsfrågor. Och jag själv har, jag är baserad i Washington under de flesta dagarna, men är här lite då och då och driver Frivärds program. Men i Washington så jobbar jag på ett institut som heter McCain Institute for International Leadership. Det håller på med olika europeiska och transatlantiska säkerhetsfrågor. Här på Frivärd så sysslar vi då med debatt om frihandelns roll i spridning av demokrati och ekonomiska möjligheter. Vi diskuterar även frågor kring handelns roll i den framtida globala världsordningen. En central fråga som vi intresserar oss för är TTIP, det transatlantiska frihandels- och investeringspartnerskapet. Och där tänkte jag pusha vårt seminarium på Almedalen i sommar. Om någon av er råkar vara där så har vi ett seminarium den 2 juli på försvarspolitisk arena just om TTIP och de geopolitiska implikationerna av TTIP, så lite bredare än vad den vanliga debatten brukar handla om. Idag ska vi då prata istället om vapenexport och export till diktaturer. Det här är ju såklart en ganska relevant fråga. Det har varit i debatten väldigt mycket under våren och vintern, framförallt efter den så kallade Saudi-affären, så har ju frågan om vapenexport har ju aktualiserats i Sverige. Vi har en kommande KEX-utredning som kommer nu i början av sommaren som då förväntar sig ha nya riktlinjer kring vapenexport. En fråga där som eventuellt är på agendan är huruvida Sverige ska ha ett demokratikriterium i sin vapenexport. Och det väcker ju även en rad andra frågor, både praktiska och kanske även moraliska frågor kring vapenexport generellt. Och även handeln generellt. Exempelvis frågor om man då har ett demokratikriterium. Vad är det kriteriet? Vem bestämmer det? Ska vi inte exportera då till länder som inte är demokratier? Och enligt vem? Enligt dagens regelverk så är ju export begränsat till krigsförande länder. Men vad blir effekterna på industrin? Hej och välkommen. Industrin och även Sveriges bilaterala relationer med andra länder om vi då skärper de gällande reglerna. Så att det finns en rad frågor här som är värda att ta upp och diskutera. Även frågorna kring hur andra länder har sina egna exportregler. Andra nordiska länder, andra europeiska länder, USA exempelvis. Bör Sverige även följa dem eller bör vi själva ha skärpare lagstiftning och exportkontroll? Sen tror jag även det finns en rad frågor som berör handel generellt. Ska vi handla med diktaturer? Är det någonting positivt? Kan det hjälpa till att öppna länder som är stängda idag? Eller kan det till och med ha en motsatt effekt? Så att jag tror att det finns en rad frågor både kring vapenexport generellt men även handel till diktaturer som är väldigt aktuella och väldigt intressanta att diskutera i bakgrund av den här så kallade Saudi-affären. Så att jag kommer med det lämna över ordet till Wille Silberstein som kommer leda det här samtalet om handel med diktaturer. Wille har många år erfarenhet som journalist och är en alldeles utmärkt moderator så jag lämnar över ordet till dig. Stort tack för det, Erik. Kul att vara här. Kul att båda panelisterna också är här. Innan ni får presentera er ska jag bara säga att jag har förstått att vi tror att det finns många med mycket frågor här i publiken. Så jag tror att jag bjuder in er lite tidigare än jag brukar. Och vad som är viktigt, det är att ni väntar med att ställa frågor tills ni har en mikrofon i handen för att vi sänder det här på webben. Och det är oerhört frustrerande för de som sitter här och inte hör vad ni säger. Med detta sagt, en kort presentation. Jag är P. Nilsson och är sedan 2 år tillbaka politisk redaktör på Dagens Industri. Och jag hade ungefär samma jobb på Expressen för 10 år sedan. Och däremellan så drev jag en sajt som heter Newsmill. Tack. Anders Lindberg heter jag. Beklagar att jag var lite sen här. Jag lyckades gå vilse från Aftonbladet och hit. Och det är väldigt svårt för det är precis upp här. men nu är jag här. Jag är då ledarskribent på Aftonbladet sedan 2010.
och jobbade dessförinnan partipolitiskt, bland annat med försvarsfrågor och utrikesfrågor och så. Så att jag jobbade faktiskt på den gamla tiden innan det här Saudi-avtalet antogs och sådär, så jobbade jag partipolitiskt framförallt. Så det är min bakgrund. Och jag tänkte att vi har inte bett att ni ska ha någon inledning och sådär, men jag tänkte ändå ställa en fråga som nog fungerar lite som en inledning. Hur ser dilemmat ut för er, tycker ni, när det gäller handel kontra demokrati och diktatur? Ska vi börja med dig, PM? Vilka är utmaningarna? Handel generellt, ja, alltså export då. Svensk export till demokrati eller till diktaturer. Mm. Vad är problemet? Ja, alltså jag tillhör väl den skolan då som inte tror att det finns något dilemma och någon motsättning. Det spelar ingen roll om man gynnar regimer. Tvärtom, det är bra för den egna ekonomin att exportera till så många länder som möjligt, och dessutom så är det bra för friheten i världen, det allmänna välståndet i världen, att handeln är så omfattande som möjligt. Och det har ju att göra med liksom en i alla fall västerländsk erfarenhet av detta. Med kol- och stålunion och vår integration av handeln i vår del av världen. Och där grundtanken är inte bara att vi ska tjäna pengar på det här, utan också att det är till gagn för fred, demokratisk utveckling etc. Vi pausar dig där så att vi hör lite i de olika ringhörnerna här. Anders, någonting säger mig att du inte riktigt köper det här. Nej, men jag hoppas inte det, om jag ska vara ärlig. Nej, ja, men det gör jag nog. Jag köper nog delvis av det. Men jag tror att det är så att man måste ha ett pragmatiskt förhållningssätt, tror jag. Därför att det är en ganska tydlig värdekonflikt också i botten här. Skiljer olika varor. Och vapen är inte vilka varor som helst. Så att på ett principiellt plan så tycker jag att absolut att handel är någonting positivt. Men handel är också ett instrument för påverkan. Och det ser vi till exempel i den här sanktionsregimer som finns mot länder som inte sköter sig. Och vi har sett det en lång rad tillfällen, om man tittar på bojkotta Sydafrika till exempel, eller de sanktionsregimer som nu finns mot Iran, som ju handlar om att påverka de här länderna i en viss riktning. Så handel är inte bara någon slags allmänt gott, utan det är också ett påverkansinstrument. Och då är just vapenexporten och vapenhandeln, den skiljer sig från alla andra typer av handel, just eftersom den ändrade säkerhetspolitiska förutsättningarna. Du kan skapa konflikter med vapenhandel, du kan också förhindra konflikter genom att kanske inte exportera vapen. Och därför måste det finnas ett pragmatiskt förhållningssätt hela tiden. Och jag tror också att i grunden är det en värdefråga om vilken typ av land vi vill vara. Alltså, vill vi sälja vapen till vem som helst? Vill vi att det ska vara Sverige? Då präglar det också bilden av Sverige, både i landet och utomlands. Men, det här är en delvis annan fråga som man har svarat på. Men alltså, det är klart att vapen inte är vilken vara som helst. Och därför är det en vara som är extremt politiskt kontrollerad. Ja. Och har alltid varit och ska så vara. Men handel generellt så tycker jag att det finns skäl. Även om det är då inte givet att till exempel Kina går i demokratisk riktning därför att vi har handlat med dem på det här sättet vi har gjort nu under några decennier, så finns det ändå skäl att behålla det självförtroendet som kom i västvärlden på 90-talet då man drev på världshandeln. Bland annat med syfte för att gynna den demokratiska utvecklingen. Men kan du konkret, jag tänker ställa den frågan till dig också sen, Anders, eller någon liknande. Kan du konkret peka på att svensk export till diktaturer har verkligen fört med sig ökad demokrati eller frihet? Om man tar det här, det värsta landet som vi brukar prata om när vi pratar om de här sakerna, nämligen Saudiarabien, så har vi nu haft en period med 10 år av, vad ska man kalla det för, relativ liberalisering. Det har trots allt gått framåt även i det här landet. Kvinnor har fått ökade rättigheter, inte minst ekonomiska rättigheter. Det är ju som vi alla vet ett land med två ansikten. Det är då hyggligt liberala ansiktet representeras av kungamakten, och den tidigare kungen har tryckt på. Ungefär som det jordanska kungahuset trycker på i sitt land för att ändå liberalisera. Och du är helt säker lagarna så här. Har det att göra med att IKEA, Skanska, Volvo, alla svenska företag är där? Nej, det finns inte något sådant direkt samband. Det är ett antagande. Under den perioden då detta har skett har Saudiarabien också integrerats i det vi kallar för världshandeln.
på ett mer, vad ska man säga, på ett bredare sätt än att bara vara en oljeleverantör, va? Ja. Och jag tror att det är bra för den fortsatta utvecklingen att Peje Emilsson är där och startar skolor. Jag tror att det är bra att de svenska stora sjukvårdsföretagen är där och startar vårdcentraler och så. Därför att det innebär en kontakt med en stark och stolt demokrati. Och människor är människor och tar intryck av varandra. Jag tror att den motsatta vägen i grunden är mycket mer problematisk. Sen i nödlägen så tar man till sådana här bojkott-sanktioner. Men det är ju ändå undantag liksom, i den stora utvecklingen. Jag frågar dig då, Anders. Framåt. Är det ett dilemma ändå att man riskerar att stärka en regim som ändå är rätt vedervärdig? Lite lätt ledande fråga, men... Ja, det är så jag jobbar. Ja, precis. Ja, det är klart att det är ett dilemma. Och det är också så att jag skulle säga att det finns både och. Det finns positivt och negativt. Jag tycker att debatten ofta blir väldigt förenklad. Jag var i Burma för något år sedan. Jag träffade fackliga aktivister där. Problemet var att de var 16 år och de hade börjat jobba när de var 12-13. De ville ingenting hellre än att svenska företag skulle komma dit med våran media som granskar, med liksom en västerländsk tradition. Därför att deras alternativ var kinesiska företag eller singaporeanska företag eller taiwanesiska som behandlade arbetarna fruktansvärt illa. Så det är klart att ja, handel är bra. Det är bra att handla med de här. Men det som jag tror är viktigt att se, det är också ett problem när vi skapar förutsättningar för de här regimerna att förtrycka sin befolkning eller att invadera andra länder eller att förtrycka minoriteter eller vad det nu kan handla om. Och när det gäller länder som Saudiarabien och den debatt som du inledde med KEX-utredningen, då är det precis det handlar om. Alltså, vad ska Sverige spela för roll? Och då blir vapenhandeln, den blir ett utrikespolitiskt instrument. Och då innebär det att visst, vi ska ha vapenexport, för det måste vi ha för vårt eget försvar. Men vi måste också ha tydliga moraliska gränser. Och de går inte mellan all handel och ingen handel, utan de går mellan att vi kanske ska sälja handel för civila produkter, men att vi ska reglera det för militära. Jag skulle aldrig vilja sälja vapen till Ryssland, för att ta ett exempel, av säkerhetspolitiska skäl. Så att det är inte en vara som andra på så många nivåer. Men om vi ändå fortsätter att prata om icke-militära vapen. Tycker du att det inte finns några begränsningar med risken som vi väl är rätt överens om, att man gynnar regimer som man egentligen inte vill gynna? Jo, jag tycker det finns tydliga begränsningar. Och jag tycker det är en skala. Det är det jag menar med pragmatism. Ja. Alltså jag tror inte på den här ideologiska inställningen att handel alltid är bra. Tjohopp, tjohej. Alltså jag tror inte på den. Utan det är en skala. Säljer vi industriellt material till exempel till en regim som förtrycker sin befolkning, eller säljer vi övervakningsutrustning, om vi tar det som exemplet, när vi skulle sälja det till Libyen som vi var inne. Det hade ju inte varit klockrent om vi hade gjort det. Så att, visst, det är en skala. Och jag tycker att då finns det länder som vi överhuvudtaget inte behöver ha med saken att göra, som ska svartlistas. Och det är ett sånt land som Nordkorea exempelvis. Men det är hela tiden en skala och man kan inte hitta en princip som löser allt. Det går inte. Nej. PM, tycker du att är ditt intryck att svenska företag, exportföretag, tänker överhuvudtaget i de här banorna när det gäller icke-militära exportprodukter och tjänster? Ja, jag tycker de fortfarande är kvar i den världen där man tycker att det är i sig gott och i sig civiliserande att man handlar med andra länder. Det finns inget tapp i självförtroendet, vad jag ser. Utan man tycker att det här gynnar våra affärer, men det gynnar också det samhälle som vi tror på. Att vi är där och att vi säljer. Men tror du att de har gjort analysen, eller är det bara för att de vill tjäna pengar så hoppar de raskt till denna för dem bekväma slutsats? Det är såklart sammanfallande. De är ju jätteförtjusta i att dra in exportorder. Men liksom när de ser sig själva i ansiktet på morgonen så tror jag inte att de tycker att de gör någonting problematiskt. Nej. Utan, och det är ju en så stor del av vårt samhälle som bygger på detta antagande. Och det är ju ingen slump att vårt utrikesdepartement till 75% jobbar med att främja svensk handel. Därför att vi tror på det här instrumentet. Och Sverige som land har ju liksom förverkligat sig under så lång tid genom att jobba med resten av världen genom handelskontakter. Så det är ett jätteviktigt fundament som tyvärr då inte uttalas så ofta av den politiska ledningen. Därför att man tycker att det är jobbigt att prata om att alla stora fina svenska företag med en självklarhet i Saudiarabien. Ja. Men man borde göra det, tycker jag, på ett mer aktivt sätt.
Men Anders, vad är din bild? Får du intrycket av att de verkligen bryr sig om de här mer etiska dilemmana? Jag tror att de bryr sig om dem när de hamnar på våran löpsedel. Då tror jag de bryr sig väldigt mycket. Och jag tror att vi tänker hänga ut dem där. Vi kommer fortsätta med det. För att en av orsakerna till att de där barnarbetarna som jag träffade i Burma tycker att det är bra med västländska företag, det är ju föreställningen om att det finns en media som granskar, att det finns en allmänhet som ställer krav. Så att jag tror ju att företagen, de gör ju naturligtvis ingenting som de inte tjänar pengar på. Det är liksom själva grunden för att de finns. Men det är också så, tror jag, att det måste till en väldigt tydlig granskning, en väldigt tydlig uppföljning av vad de gör. Och jag vet inte, liksom, socialdemokratin är ju av tradition ganska ambivalent på den punkten. Mm. Å ena sidan vill man ha in billiga kläder, å andra sidan vill man inte att barnarbetarna i Bangladesh ska göra dem. Utan man vill att det ska vara avtalsenliga löner och fair trade. Och det där går inte riktigt ihop. Där finns det liksom en problematik i vår utrikeshandel överhuvudtaget. Men liksom. Borde politiken då engagera sig mer också när det gäller handel med icke-militära produkter och mera ställa upp? Alltså jag är inte så säker på att politiken är en lösning när det gäller icke-militära produkter. Men jag tror att diskussionen om liksom en corporate responsibility och diskussionen om att företagen har ett ansvar, den är delvis i företagens egen intresse, därför att risken i nästa led, om de avslöjas, är att de förstör sina varumärken fullständigt. Men sen är det också liksom, har företagen ett ansvar för något annat än att tjäna pengar? Och det tycker jag att de har. Därför att de är sammanslutningar av människor i det samhälle vi lever i. Och då måste företagen också, så att säga, ta det ansvaret på något sätt. Och där tycker jag att det är väldigt olika. Alltså Telia till exempel, som jag har lyckats ställa till det för sig något in i vassen på senare tid, tar ju inte det. När man till exempel exporterar övervakningsutrustning till den vitryska regimen så de kan övervaka sin befolkning. Det tycker jag inte man ska göra. Fast då säger de vill jag reglera det statligt? Jag är ganska tveksam till att reglera saker överlag. Men någonstans där går min gräns när jag kanske tycker att vi till och med ska reglera det. Sen är ju det här statliga bolag många gånger som faktiskt gör det. Fast de säger ju alltigen. Jo, nej, men det här ansvaret som Anders pratar om. Det, min upplevelse är att företagen tycker själva i hög grad det. Att vi har ett ansvar som är utöver att tjäna pengar åt våra aktieägare. Uh-huh. Särskilt stora företag är väldigt medvetna om detta. Och det är man ju då delvis också av kommersiella skäl. Därför att man har ett rykte att vårda. Och man har relationer som inte bara har att göra med aktieägarna och de anställda, utan med så många andra aktörer i samhället. Och det är därför som CSR-arbetet har svällt upp och hamnat på den högsta nivån i de stora företagen och är en integrerad del i affärsmodellen. Mm. Så att sen att såna här enorma komplexa värdekedjor och organisationer som de här stora globala företag som H&M, att det då och då brister, det är en självklarhet. Men inne i företaget så finns det ju en väldigt stark medvetenhet om värdet i detta. Mm, men Anders... Och det är inte bara liksom risken att hamna på en löpsedel, utan det är endogent drivet. Det är man har själv den övertygelsen och de som handlar med dess aktier har själva den övertygelsen. Mm. Jag tänkte följa upp lite det du sa om Telia Sonera, Anders. För då säger ju Telia Sonera att om inte vi är där, då kommer andra som har inte samma etiska värderingar som vi, som underförstått är mindre engagerade än vad Telia Sonera till exempel är. Och då blir det ännu sämre. Vad säger du om det? Ja, det där är ju liksom på något sätt det gyllene svepskälet, va? Ja. Alltså det är det gyllene svepskälet i allting. Och om man då ställer frågan, Telias avlyssningsutrustning, i det här fallet så handlade det ju om avlyssning som direkt gick in i telesystemet som gjorde att du kunde i realtid avlyssna allting som medborgarna gjorde. Som har sålts till ganska många länder nu. Alltså, är det etiskt problem att sälja sånt? Ja, det är det. Blir det ett mindre etiskt problem av att någon annan hade sålt om inte jag gjorde det? Nej, det tycker inte jag att det gör. Därför att det är mina handlingar som påverkar mig. Och det är min etik som avspeglas i mina handlingar. Och om det är så att ett annat bolag har en sämre etik, ja, då är det någonting för det bolaget. Men problematiken i det etiska, det kommer alltid att ligga hos den som fattar beslutet. Ja. Det kan aldrig ligga hos någon annan. Och man kan aldrig skylla på någon annan för att själv göra saker som är omoraliska eller oetiska. Så jag tycker inte att det argument, och det där argumentet hör vi ju hela tiden. För man kan ju ändå tänka sig att de säger, om inte vi är där, då kommer ett amerikanskt företag som inte träffar regimen och inte påtalar brott mot mänskliga rättigheter. Då blir det ännu lättare för... Fast problemet är med det där, det är att det blir ett race to the bottom. Och när vi nu ser länder som Kina och andra gå in i den här typen av marknader som i princip saknar etik överhuvudtaget,
då kommer det inte att bli möjligt att så att säga använda det här argumentet. Därför att det kommer alltid att finnas ett kinesiskt bolag som har en sämre etik, som säljer vad som helst till vem som helst som kan betala. Och det ser vi när vi tittar på Afrika nu till exempel. Så ser vi tydligt hur det här blir en konkurrenssituation neråt. Där man tävlar om att, så att säga, skapa sämre förutsättningar för de människor som det handlar om. Så att jag tror att på samma sätt som vi inte kan konkurrera med låga löner utan ska konkurrera med kunskap, så ska vi kunna konkurrera med en hög etik. Därför försöker vi konkurrera med en låg etik. Då är vi rökta. I den här världen som det ser ut idag så kommer alltid någon annan att ha sämre etik än vi. Det är liksom otänkbart att vi skulle lyckas med det. PM, en sån här fråga som man ofta får höra, som jag nu hör mig själv ställa, det är ju, kan lilla Sverige göra någon skillnad? Vi är ett litet land, betyder det något vad Sverige gör? Med våra bolag menar du? Ja, nu när det gäller då handel till tveksamma länder och så, export till sådana. Ja, inom vissa marknader så är de svenska företagen stora och starka. Så att, kan vi göra någon skillnad då, tror du? Ja, alltså, allt det där är ju på marginalen, men Sverige är ju en viktig del av EU och i de europeiska bolagens närvaro, och våra handelsavtal med andra regioner och andra länder har stor betydelse, absolut. Och ja, vad Sverige gör och inte gör i de här sammanhangen har stor betydelse. Håller du med om det, Anders? Mm, helt och hållet. Ja. Bra att ni är överens. Inom kort ska jag släppa in också er. Ska vi prata lite om vapenexport? Tycker ni att det funkar bra som det är nu? Behöver vi ha nya regler? Vad säger du, PM? Det finns ju en hierarki i kontrollen över vapenexporten. Och den översta paragrafen är ju vi säljer om det gynnar svenska säkerhetsintressen. Och sen så finns det ett antal kriterier som vi ställer upp, som vi då kompromissar med om det är nödvändigt. De flesta som sätter sig in i de här frågorna, ta en sån som Anders Svärd som redde ut det här för 10 år sedan, gick ju in i det med övertygelsen om att det är en självklarhet att vi inte kan sälja till länder som bryter mot mänskliga rättigheter eller som är icke-demokratier, som man säger nu för tiden. Och sen så utbildar han sig inom området och kommer fram till motsatsen. Ja. Och det beror på, och det kommer den här utredningen också göra, tror jag och hoppas jag. Ja. Och det beror ju på att den här hierarkin är så värdefull för det svenska försvaret. Sen kan man vara pacifist och säga att vi behöver inte den här typen av försvar som vi har nu. Det är en helt annan diskussion, tycker jag. Men om man vill ha ett sofistikerat, högteknologiskt svenskt försvar och inte vara helt beroende av amerikansk produktion utan ha egen produktion, då är det jättesvårt att ha skarpa skallkrav vad gäller mänskliga rättigheter och demokratikriterier för export till andra länder. Därför att man kommer in i situationer där vi är beroende av att fortsätta utvecklingen av en viss teknik, därför att vi tror att vi om 10 år kommer att behöva det och det och det. Och för att underhålla det här så måste vi göra det ekonomiskt försvarbart, och då är det bra om vi kan sälja till andra länder. Och de länderna är inte alltid som Norge och Danmark, utan de har andra politiska system. Och då tittar vi på dem, och sen så är då bedömningen, strider det mot svensk utrikespolitik att ja eller nej, och sen så ja på det så kan vi sälja. Det tycker jag är otroligt viktigt att vi fortsätter att göra och inte hindrar i onödan Sveriges möjligheter att ha ett högteknologiskt försvar. Därför att alternativet till detta är ju att vi får jobba med massa människor istället. Det vill säga folk som kommer att dö och skada sig och delta i de militära lösningarna som kommer på ett annat sätt än via det mer liksom tekniska sättet. Så det, jag tror... Det där sista fattar jag inte vad du menar. Nej, det är en annan diskussion kanske. Ja. Men om man ser då på danskarna till exempel. Ja. De öser ju in sin armé i de värsta ställena i världen. Och det är deras sätt att skapa lojalitet mellan sitt land och USA. Något. Och att värna sin säkerhet. Sådär, va? Men det är ju ett sätt som också kostar. Ja. Och som i slutändan kanske inte... är det bästa sättet som Sverige kan göra på. Vad säger du, Anders? Ska man i slutändan ändå tänka att det som ska vägleda är om det gynnar Sverige? Ja, det måste man naturligtvis ha med. Men politiken
i en sån svår etisk fråga som vapenexporten måste ha legitimitet. Och har den inte legitimitet så kommer liksom, debatten kommer aldrig att släppa det här. Den kommer aldrig att sluta. Just nu skulle jag säga att vi har ett system som inte har legitimitet. Och det har att göra just med exporten till icke-demokratier. Det här har ju varit en debatt under ett antal år, att man ska vilja ha någon form av kriterium kring detta. Och då måste man nog, tror jag, erkänna att det här är en ganska svår värdekonflikt. Hur hanterar vi den på bästa sätt? Och då tror jag att den lösningen som jag hoppas att KEX-utredningen kommer fram till, som är att inte ha ett bindande, alltså inte ha bindande kriterier på det sättet, utan att just ha en bedömning från fall till fall utifrån de säkerhetspolitiska situationer som finns. Det tror jag är klokt. Och jag tror att det här demokratikriteriet ska bli ytterligare en dimension. Och det handlar om legitimiteten för politiken, att den ska så att säga vara moraliskt legitim. Jag tycker inte, och jag tror inte under överskådlig tid, att export till Saudiarabien eller Förenade Arabemiraten kommer att vara det. Men för mig så går gränsen ungefär där. Så att jag och vad är det då, varför går gränsen där? Vad är det du därför ser där? Att nästan alla andra länder i hela världen som vi inte kan tänka oss exportera till, Nordkorea, Iran, Kina, Centralafrikanska republiken, Eritrea och så vidare, har antingen FN-embargon eller EU-embargon mot sig. Att Saudiarabien inte har det beror på att FN inte kan ta några embargon mot dem därför att de är allierade med USA. EU kan inte ta några embargon mot dem eftersom de är allierade med Storbritannien. Och därför är Saudiarabien, Förenade Arabemiraten, en liten, kan man säga, en litet undantag från all annan export som Sverige har. För Sverige har ju den här typen av samarbete med över 30 länder, ni vet den här typen av MOU:n, som delvis handlar om att främja svensk vapenexport. Men de länderna är av en helt annan karaktär. Så att man kan säga att Saudiarabien har varit undantaget från den svenska svenska exportpolitiken. Och nu täppte man igen det undantaget genom att ta bort det här MOU:t. Det tycker jag är väldigt bra. Mm. Och jag tror det kanske också viktigt att säga det när PM Nilsson pratar om så här, annars behöver vi ett helt annat försvar om vi inte har vapenexport. Så är det ju. Alltså, Sveriges idé med sitt försvar, det är att ha en högteknologisk nivå. Det är liksom vårt sätt att kompensera att vi är små. Men det är också, vill jag tillägga, vårt sätt att hantera alliansfriheten. För har vi inte ett starkt försvar och en stark försvarsindustri, då blir alliansfriheten bara ett tomt skal. Då blir det så att säga bara retoriska övningar. Och det där har socialdemokratin och vänstern i Sverige historiskt alltid vetat. Så att när man går tillbaka 20-30 år och pratar om neutralitetspolitiken, det var ju ingen välgörenhet det handlade om, utan det var ju en garnisonsstaten Sverige som hade väldigt mycket resurser i ett svenskt försvar. Därför att den politik man förde skulle på något sätt backas upp av ett riktigt försvar. Nu har vi ju hamnat i en situation där vi inte riktigt har ett riktigt försvar, utan måste rusta upp, givet liksom Rysslands upprustning och så vidare. Och ska vi då kunna behålla alliansfriheten och ha kvar den säkerhetspolitik som vi har, då är vapenexporten en förutsättning för det. Och det där kan jag uppleva ibland, att det har blivit en samhällsdebatt idag där alla sjunger med änglarna och man liksom låtsas som att det här problemet inte finns. Men det finns i högsta grad. PM, när du hör Anders, om man skulle göra en rubrik... Jag tror att vi tycker ganska lika. Det var det just jag skulle fråga. Lite överraskad. Skulle man kunna göra rubriken, det är ju Aftonbladet ense i denna fråga, men vi får personifiera tidningarna. Inte vad gäller alliansfriheten, men vi kanske kan komma till det sen. Men det verkar som om Anders då inte heller tycker att det ska vara något skallkrav vad gäller demokratikriterier och mänskliga rättigheter. Sen att man har skrivningar om de här värdena i lagstiftningen, det tycker jag att man kan ha, därför att det är inte vilken vara som helst, och det måste vara politiskt reglerat, etc. Och jag hoppas och tror att KEX-utredningen kommer hamna i den slutsatsen. Du lät lite förvånad. Ja, är du förvånad? Jag har kanske läst Aftonbladets sida dåligt, men jag tycker nog att man har liksom delvis sjungit med änglarna där också, men det kan hända att det hade med Saudiarabien att göra då, och inte med liksom ett mer generellt problem. Ja. Ja. Är du förvånad att ni verkar stå rätt nära varandra, Anders? Jag tror inte att vi står så nära varandra, men jag tror att i den retorik som jag tror att borgerligheten gärna vill, så är det naturligtvis så att alla är överens och alla är överens om borgerlig politik. Men vad är egentligen skillnaden då? Jag tror att det finns två stora skillnader, tror jag, just nu. Det är samma i den där utredningen, det måste de reda ut. Det ena är alliansfriheten, det är ingen liten sidofråga. Därför det handlar om hela vårt försvarsorganisation, hur det ska se ut. Det andra stora problemet, det är Saudiarabien. Därför att frågan om var du drar gränsen är liksom inte det är ingen liten detaljfråga heller.
Och där tror jag det är en skillnad mellan vänster och höger, har det blivit i den här debatten. Ja. Där högern gärna vill argumentera utifrån att man kan sälja till vem man vill och vad som helst. Därför att annars gör någon annan det ytterst. Men vilken, var i hela friden hittar du denna höger? Nej. Jo, det gör jag. Jo, jag hittade den. Jo, det gör jag. Titta på de borgerliga tidningarna. Mm. Får jag ta några exempel? Får jag ta några exempel? Vi hade 31 direktörer, kommer ni ihåg dem? Som skrev om Saudi-avtalet och ville ha kvar Saudi-avtalet. Vi hade Anna Kinberg Batra som skrev den mest filosofiskt märkliga artikel jag har läst i hela mitt liv. Om detta, som byggde i princip på att hon sjöng med änglarna samtidigt som hon var mot änglarna. Vilket blev en mycket fascinerande idé. Men där kontentan var att man kanske inte ville säga upp det här avtalet. Mm. Men det blev liksom inte, det var så otydligt så att säga som det handlade om. Och vi har Dagens Industris, ja men han blev överkörd. Och vi har Dagens Industris ledarsida som och också redaktionell plats som ju har liksom skrivit oerhört mycket om detta. Så om du vill ha tre exempel så är det tre exempel på den linjen. Och då tror jag så här. Om man ska... Men det är ni som är högen, det är ni som är kvar. Så att om man ska ha det, då tror jag att man ska, om man ska hitta en konsensus, då behöver man liksom hänga av det gänget. Konstatera att de är liksom inte med i den här matchen. De som vill ha Saudiarabien, de är väck. Men likadant är de som inte ställer upp på att vi ska ha en vapenexport överhuvudtaget. För då hamnar du i den här så pacifistiska traditionen där du kanske egentligen argumenterar mot detta. Men vad du är emot, det är att Sverige ska försvara sig överhuvudtaget. Och ser vi på diskussionen om den här flygövningen i Norrland till exempel just nu. Mycket av de missuppfattningar och den diskussion som förs om den förs av människor som egentligen inte vill ha ett försvar. Och det är liksom, då blir det här med NATO och alla de här missuppfattningarna som man försöker sprida, det blir liksom ett sätt att argumentera för något helt annat. Om man hänger av de två, då tror jag att i KEX-utredningen så finns det en enormt stor mitten i Sverige som förstår att vi ska ha en alliansfrihet, förstår att vi behöver en vapenexport och kan liksom hitta varandra i det där. Och jag hoppas att de utnyttjar det så att det inte blir liksom block hit och dit och Miljöpartiet drar iväg åt något håll och sådär. PM, du försökte tidigare lite fjäver så säga emot Anders, nu får du fritt forum. Kör. Högern? Ja, nej, men om jag får vara höger så då... Men jag tror inte att jag är det. Eller ensam. Jag tror att liksom högern är större än så. Och om man tittar då på de borgerliga partierna så är de ju ambivalenta till regleringen av vapenexport. KD och Folkpartiet har ju länge velat ha skarpa kriterier. De gillar inte alls exporten till Saudiarabien. Den moderata försvarsministern var ju nära att säga upp sig omedelbart när han insåg vilka villkor vi hade med Saudiarabien och sådär va. Så att det finns ju en bred politisk enighet även inom det som Anders Lindberg kallar högern för att vapenexport ska vara reglerat. Mm. Och man är svårt medveten om dess dilemman vad gäller skarpa demokratikriterier. Jag skulle vilja säga att man resonerar ungefär som Anders Lindberg själv gör. Eller som hans partiordförande gör. Ja. Skillnaden går mellan de änglakören, om vi kallar dem för det, som jag uppfattar som i grunden pacifister som tycker att vi inte ska ha någon vapenexport därför att det är moraliskt fel att ha det. Och då riktar man in sig på frågor där man kan vinna framgång och då är det det här med skarpa demokratikriterier. Men i övrigt så finns det en konsensus om den här liksom, hierarkin där svensk säkerhet står överst och sen så har det vissa konsekvenser. Om man accepterar det, då måste man. Det är också en annan skillnad och den är inte oväsentlig. Det är skillnaden mellan vad man säger och vad man gör. Och den borgerliga regeringen sa inte upp det här avtalet. Den rödgröna regeringen sa upp det här avtalet. Så att man kan så säga, den vill ju inte säga upp det. Jo, det är skillnad på vad man säger och vad man gör. Och problemet är att om borgerligheten, Folkpartiet till exempel... Det var ju Socialdemokraterna som slöt avtalet. Ja, det var alltså, det var en himla dum idé att sluta avtalet. Men nu i alla fall, summan av detta var att Folkpartiet och Kristdemokraterna, de var ute och röjde och ryade och hej och hå vad det skulle sägas upp. Inte sa de upp det. Socialdemokratin och Miljöpartiet sa att de skulle säga upp det. Även om Stefan Löfven kanske var en något vacklande företrädare för den linjen. Sen sa de upp det. Man ska ju ändå inte underskatta liksom att det finns en statsminister som har partiordförande som säger att vi ska omförhandla. Men skitsamma. Din bild av högern är ju bizarr, va? Vi ska inte ha en vapenindustri för att kunna vara alliansfria.
NATO-frågan tycker jag är en helt annan. Det handlar om hur vi löser vår säkerhet ihop med andra. Alla fina demokratier, utom några få i Europa, gör det här ihop. Det kallas NATO. Bland dem finns det länder med mycket, mycket starka försvarsindustrier. Försvarsindustrins roll i Sverige har med, även som NATO-land, det relativa oberoendet av USA att göra. Att inte vara, och det gäller för Frankrike och England också, att inte vara helt i händerna på att få B-produkter från de amerikanska företagen utan att ha riktigt bra material själv. Så att ha det som argument för en bevarad alliansfrihet tror jag inte är gångbart egentligen. Nej. I längden. Nu tror jag att vi ska släppa in, så fort jag blickar ut så ser jag en hand, det är bra. Du ska få en mikrofon dit. Nu vill vi ha mycket frågor här, inte massa långa inlägg ska jag tillägga, men frågor. Säg gärna vem ni är. Tack. Mitt namn är Oskar Jonsson, jag representerar mig själv. Frågan går till Anders, jag ska försöka hålla mig väldigt kort. 2010-2011 så var ju andra vågen av finanskrisen, slog som hårdast mot Europa och pratade om PIGS och Greklands exit. Precis då kom vi överens om att sanktionera Iran tillsammans med Ryssland. Och då hotade Iran, men vi kom överens om att göra det om 6 månader för att det ekonomiska läget var så kärvt. Och då sa Iran, men då kanske vi stänger av oljan direkt. Då hotar man dem och ekonomerna i Europa blev lite oroade. Då sa Saudiarabien så här, men det är lugnt. Vi täcker upp allt eventuellt bortfall till Europa i form av olja står vi för om Iran gör det här. Ser du, på tal om den här hierarkin där svensk säkerhet är över, ser du den typen av förbindelse med Saudiarabien som ett argument varför man skulle kunna sälja vapen till dem? Tack. Tackar. Anders? Nej, och jag ser heller inte övervakningen av Hormuzsundet som jag har kommit upp i en diskussion med Saab och RAI och de här övervakningssystemen som att det skulle vara ett säkerhetspolitiskt argument. Jag skulle säga att det säkerhetspolitiska intresset Sverige har i den regionen är något begränsat förvisso. Men har vi ett intresse så är det att undvika ett arms race, en kapprustning mellan Iran och Saudiarabien. Och vi har inget intresse i att, så att säga, spä på den konflikten mellan de två staterna. Det är inte så att man är Irans agent som en större ledarsida uttryckte sig om man är mot Saudi-avtalet. Utan det är så att det här tycker jag är frikopplat från de diskussionerna. Så mitt svar på den frågan är nej. Jag har överhuvudtaget svårt att se den säkerhetspolitiska argumentationen för ett avtal med Saudiarabien om det här. Detta rörde EU förvisso, men du frågade om svensk vapenexport, om Sverige hade syfte, och det svaret på den frågan är nej. PM, vill du kommentera detta? Nej, men det är ett uttryck för hur integrerat Saudiarabien är med världshandeln och med vår del av världen. Att vi har de förhållandena vad gäller oljan. Sen kan jag inte se på vad sätt det strider mot svensk utrikespolitik att leverera ett radarsystem till dem. Jag tycker heller inte att vi kan ha synpunkter på om saudierna behöver skydda sitt luftrum, i alla fall se det, eller inte, därför att hotet från Iran är som det. Det kan ju de bedöma själva, dessutom så ligger det ganska mycket i den bedömningen. Så att jag förstår inte på vad sätt Saudiarabien skiljer ut sig i sin internationella kontext, om man säger. Jag ser inte att Saudiarabien är som stat ett direkt destruktivt land. Sen finns det krafter i Saudiarabien som är destruktiva. Men som stat så har de ju skött sig hyggligt för att ligga i den regionen. Många medborgare i Saudiarabien skulle ändå peka på väldigt mycket repression. Jo, men jag tror även att de är betjänta av att saudierna har koll på sitt luftrum och på sina farvatten runt om. Jag tror inte att det finns någon motsättning där egentligen. Håller du med om det, Anders? Nej. För att? Nej, men jag håller överhuvudtaget inte med. Jag tror att behandlingen av den vi kan ta några exempel. Behandlingen av den shiitiska minoriteten i Saudiarabien, det sättet man, WikiLeaks hittade någon sån cable från US State Department för ett par år sedan där de kallade det här för terroristernas ATM, alltså bankomat. Där man alltså inte har kontroll överhuvudtaget på rika saudier som pumpar in pengar i organisationer som sedermera har blivit rätt otäcka i form av terroristgrupper överallt i regionen. Vi ser idag att de håller på att hamna i någon slags eget Vietnam här i Jemen, där de håller på att dra in. Vi ser den shiitiska minoriteten i Saudiarabien som förtrycks oerhört hårt, och andra minoriteter där man använder fruktansvärda, dels en fruktansvärd behandling av dem, vilket är ett säkerhetspolitiskt problem
och kommer att bli ett säkerhetspolitiskt problem. Eftersom det här har koppling till den stora konflikten mellan Iran, Saudiarabien, Shia, Sunni och så vidare. Och dels så är, om vi ska ha liksom en ranking av stater, vad är en skurkstat? Freedom House till exempel, de kallar dem för worst of the worst. Alltså det är liksom, det är så långt ner under liksom golvnivån att det går inte ens att snacka om. Alltså det här är en stat i nivå med Nordkorea, i nivå med Iran och så vidare. Och det gör att stärka den staten, det är också att stärka förtrycket. Ja. Och att stärka det faktum att man går in och krossar demokratirörelsen i Bahrain, man går in just nu i Yemen. Riktigt vad man har för kopplingar upp till Irak och Syrien är väl, förhoppningsvis har man väl nu fått stopp på flödet av pengar i alla fall till de här terroristgrupperna. Men det finns ju lite olika uppgifter om det också. Va? PM, där är ni inte precis överens, hörru. Nej. Vad säger du om det Anders säger? Ja, han säger så mycket. Om man tar då bakgrunden till Saudi-avtalet har ju det dels att göra med Sveriges behov av ERI. Men det har också att göra med att det då vid den tiden fanns en samsyn kring säkerhetssituationen efter 11/9. Och vi som en del av västvärlden var och är beroende av att Saudien har koll på sina gränser. Så det är ju en del i det. Vi som en del av ett världshandelsflöde är beroende av att farvattnena runt Saudiarabien inte befolkas av pirater. Men det här är ändå att man stärker. Vi delar ju liksom samma intresse som saudierna. Men samtidigt så säger har, Anders. Och vi deltar i samma kamp mot ISIS och så. Så att sen om de då har sin radar. Det här är ett system som man sätter på, ni vet vad det är, man sätter det på ett flygplan och så skickar man upp det och så, om man ligger över Örebro så ser man hela Östersjön, man ser varje eka, minsta flygplan som kommer. Saudierna har, hur många har de? Två? Tre? Två? Jag kommer inte ihåg. Ja. De har med detta flygplan koll på hela sin halvö och på Röda havet och havet söder om och sådär. Jag fattar inte på vad sätt det förtrycker saudierna. Om jag får tro någonting så tror jag att saudierna tycker det är jättebra. Mm. Att man har koll på det. Ja. Vill du kommentera det, Anders? Nej, men alltså, har övervakning en del med förtryck att göra? Ja, det har det. Jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka mig på något annat sätt. Alltså att ha kontroll över... Alltså, modern krigföring handlar om att ha kontroll över... Men det handlar om att... Man kan med detta systemet inte förtrycka de egna medborgare. Men alltså, modern krigföring, modern kontroll, modern övervakning går in i våra liv på alla möjliga sätt. Luftövervakning är en del av det. Det är oerhört tydligt när du tittar på till exempel konflikten i Yemen. Att det spelar roll om du har kontroll på luftrummet. Invasionen i Bahrain där mycket nog krossade demokratirörelsen, det är klart det har en koppling till... Det är en helt till annan sak än förtryck av de egna medborgarna. Ja, fast eller faktum är att ett annat kriterium för vapenexporten är om de är inblandade i internationella konflikter. Och ett exempel på det i det här fallet är att de faktiskt hotar internationell fred och säkerhet. Bra, tack. Vi går vidare för nu börjar bli så... Varsågod. Ja, du ska få en mikrofon också. Förlåt. Hej, Per Saxon, Bombardier, som bygger tåg och i det här sammanhanget mer relevant signalsystem. Exporteras över hela världen. Jag tycker att det är en lite, när det gäller civila produkter, en ganska falsk bild att se att man kan sälja till icke-demokrati och till demokrati eftersom allting hänger väldigt mycket ihop för komplexa system. Och till exempel då, signalsystem till Sydafrika, jättebra, men de rullas ut och får sin huvudsakliga marknad i Kazakstan och i Ryssland. Så att var lite, det går inte att vara så där tvärsäker när det gäller just okej, kläder, möbler, en annan sak kanske, men leverantörskedjorna hänger ihop i globala företag på ett helt annat sätt än man kanske alltid tänker på. Ja, tack. Någon som vill kommentera eller? Nej, men du har ju helt rätt i det. Detta är en otroligt svår fråga och det är otroligt svårt att hitta avgränsningar och det är därför jag säger att jag tror att man ska fokusera sig på att fundera över just vapen. Därför att det är vapen som det handlar om. Och det är så. Kedjorna är ju mer komplicerade också än du säger. Eftersom underleverantörerna ju ofta finns över hela världen. Så du sitter ju med komponenter i den här typen av instrument som kommer från alla möjliga länder. Så vara vissa kanske inte heller är särskilt trevliga. Så det är inte bara frågan om vad du säljer till. Det är också frågan om vad du köper ifrån. Mm. Alltså hur de här systemen hänger ihop. Och där kan ju jag säga att vi har haft en ganska naiv förhållningssätt, tycker jag, i Sverige om Östersjöhandeln. Att liksom mer handel skulle få Ryssland att bli jätteglada. Och sen integrerar vi handeln hit och dit. Och sen upptäcker vi att vi sitter och är beroende av saker från Ryssland.
som de politiskt använder mot oss eller mot andra länder i Europa. Så det är liksom, det är komplicerat. Jag menar, det är liksom, livet är komplicerat. Men jag tror att man ska ha några moraliska riktsnören i det här kaoset, så att säga. Då. Det är mer det som jag säger. Ja. PM, vill du säga något? Ja, man ska vara mycket försiktig med moraliska riktsnören, tycker jag. När vi har med handel att göra. Mm. Jag tror att handel i sig är någonting gott. Och det är väldigt svårt att ens ha, tycker jag, synpunkter på den tekniska detaljen som gör att man någonstans i ett telekomsystem kan switcha över för att lyssna av enskilda medborgare. Det kan man ju nämligen här också. USA gör det hela tiden. Så det systemet som vi köper av Telia kan rimligen också göra detta. Och det kan de ju i Vitryssland också göra. Sen å andra sidan så finns det ju ingenting som har varit så revolutionerande för demokratiska krafter som de moderna telekomnäten. Så det är ju någonting som regimerna i hela arabvärlden har försökt bekämpa och göra någonting åt. De systemen har vi också levererat. Mm. Så att när man går in i de enskilda frågeställningarna så tycker jag att det gång på gång är väldigt svårt att dra en gräns. Då har man debatt här och modifierar allting. Varsågod, vi har en fråga där. En fråga som gäller till exempel Oman, ett land som Oman, det är ingen demokrati, men det är den mest, eller vad ska jag säga, största främjaren av stabilitet i den delen av världen. Hur ska vi ställa oss till det i framtiden? Och sen den andra frågan, det gäller rättesnören här. Räcker inte EU:s code of conduct och vår nuvarande krigsmateriell lagstiftning? Tror ni att man kan få fram någonting som är tydligare och bättre? Mm. Tack. Jag börjar med Oman. Mm. Nu försöker jag leta mitt minne, men så vitt jag vet har Sverige inte sålt någon. Har vi gjort det nu i närtid, alltså till Oman? Vi har också försökt marknadsföra EVI. I Oman, okej. Okay. Okej. För då är det ju så att då finns det ju ett beslut i alla fall från det ögonblicket. För jag vet att man sålde tidigare till Oman. Och då finns det ju beslut där man har funderat över de sakerna och vägt de olika intressena mot varandra och i sådana fall kommit till en slutsats. Så då finns det ju liksom ett svar på din fråga. Accepterade man utifrån det regelverk som finns idag, export till Oman, då tror jag att man kommer att acceptera det även imorgon. Och det var det jag menade med att Saudiarabien, Förenade Arabemiraten, det är inte ett steg på vägen. Det var steget. Så det är precis det jag menade, så att säga. Om man tittar på vad som behöver ändras i det regelverk som finns. Jag tror man behöver följa upp regelverket så att Saudiarabien inte återupprepas. Och jag tror man ska göra det genom att ha ett kriterium som tar upp icke-demokratier på samma sätt som det kriterium man idag har. Som tar upp mänskliga rättigheter eller konflikter eller vad det nu är. Men sen är det så. Man kommer till en punkt när man ändå måste fatta ett beslut. Vilken princip är viktigast? Och då tror jag att den principen, det är svensk säkerhetspolitik. Det är ytterst det som ändå måste fälla avgörandet. Och att börjar man kompromissa med det, då kompromissar man också med den svenska försvarsförmågan. Och det tror jag är orimligt, så att säga. Mm. Jag vet inte om du har svar på din fråga. Men, ja. PM, vill du säga något? Nej, jag håller helt med. Ja. Finns det fler frågor här ute? Scary. Ja, det är mer eniga än vad jag tror att många hade väntat sig. Här har vi Carl B. Hamilton. Tack så mycket. Ja, ni var ju båda överens om det här att man skulle ha en lite pragmatisk inställning. Liksom man får ta från fall till fall, tror jag det Anders sa. Men om man nu ska köpa, om jag står som funderar på att köpa ett stridsledningssystem eller någonting sånt där som ska betjäna min krigsmakt i 20-30 år. Då kan ju inte jag, om det då sker en förändring i det säkerhetspolitiska läget. Ja, då är ju Sverige så pragmatiskt och då kan man ju ändra inställning. Och då avbryts alltihopa. Alltså det här från fall till fall, det låter ju enkelt och tjusigt och pragmatiskt. Men det är inte genomförbart, tror jag, i de flesta fall. Om man köper mer komplexa grejer än en vanlig kulsprutepistol. Mm. Ja. Fast där vill jag säga, där håller inte jag med. Därför att man måste ändra politiken efter hur omvärlden ändras. Om ett land... Och då säger jag till de som tittar på nätet att Carl B säger att ingen vågar köpa om man inte kan vara så långsiktig. Men då vidhåller jag det jag sa, nämligen det att hamnar du i en situation där en stat fullständigt chanserar, vilket inte är otänkbart, eller faller ihop till en sönderfallande stat, eller antar att Sverige historiskt hade sålt i Somalia och sen hände den utveckling som hände där, att i princip staten upphörde.
Det är klart att Sverige inte kan fortsätta. Så det finns en gräns för det du säger också. Och där tror jag det är väldigt viktigt att man förhåller sig just till att, att från fall till fall betyder ju inte att man så att säga, ska hoppa fram och tillbaka. Och så snabbt ändrar sig heller inte utvecklingen. Av de avtal som Sverige har, MOU som man har, så om jag har förstått saken rätt återigen, den snubbe som utredde detta var att prata Folk och Försvar om det. Han sa att vi hade sagt upp ett av detta, Mikael Sahlin. En av de här avtalen hade vi sagt upp. Det var med Spanien. Och det var därför att vi hade så mycket annan export till Spanien så det spelade ingen roll. Nu är det två med Saudi-avtalet. Övriga 30 är kvar. Ja, så det har inte ändrats så att säga, från fall till fall. De har inte ändrat med principerna. Varsågod, nej, men det är en väldigt viktig poäng och jag, som Carl B. har. Och jag är övertygad om att eftervården av Saudi-debaclet från svensk sida handlar om att försäkra dem om att alla följdleveransavtal ska vara intakta. En ny skandal är ju ifall vi på allvar skulle avbryta samarbetet med ERI med dem. Men det, vad jag begriper är det hemligt, de här uppsägningspapperna. Så vi vet än så länge inte vad man har liksom sagt. Men jag hoppas och tror att denna SMP-regering kommer fortsätta tillåta leveranser inom ERI-projektet. Och det är jätteviktigt att man gör det, därför annars orsakar man just den skadan som du pekar på. Okej, tack. Innan vi ska summera lite så är en sista chans ut hit. Är det någon som har någon fråga eller rent av en kort tanke? Ja, då kommer en hand i luften. En liten kort fråga till Anders bara. När du talade om alliansfriheten och den svenska försvarsförmågan, då talade du om att det fanns en bred massa av det svenska folket som är för alliansfriheten. Hur tycker du att det rimmar med mätningen som kom bara för någon vecka sedan med att vi nu har fler svenskar som är för än emot ett NATO-medlemskap? Den kom från oss också, var för mig, den mätningen, var inte så. Jag tror ju inte på det där. Utan jag vad baserar du det på, måste man fråga? Jo, jag baserar det på att jag varit politiskt aktiv i så här 20 år. Och min erfarenhet är, eller mer, 25 eller vad det är. Och min erfarenhet är att opinioner på riktigt ändras ganska långsamt. Och jag var med på ja-sidan i den här eurokampanjen. Vi började den kampanjen för euron. Då hade vi majoritet för euron. Det kanske ingen tror på längre, men det var det. Så började vi glatt den kampanjen och gjorde ett så fantastiskt dåligt jobb så att vi förlorade med 60-40. Jag tror att det i NATO-frågan finns motsvarande komplexitet i befolkningen. Jag tror inte ett ögonblick på att människor har ändrat åsikt. Jag tror att när det verkligen ställs på sin spets så tror jag folk kommer att ha den åsikt som man har haft i ganska, ganska lång tid. Och jag tror att det finns tre kriterier som kan få Sverige att ändra sig. Det första är om Finland ändrar sig. Det andra är om det finns en stabil majoritet i riksdagen för ett NATO-medlemskap. Det vill säga klartext Socialdemokraterna ändrar åsikt. Och det tredje är ett stöd i svenska folket som är bredare. Om de tre kriterierna inte är uppfyllda så tror jag inte att det kommer att bli något NATO-medlemskap. Och jag ser inte att det så att säga, i närtid kommer att hända. Och nu känner jag att NATO-debatt ska vi ha, men inte här och nu. Då tror jag att er chans är över. Jag tänkte, nu ska vi snart sluta här. Om vi börjar med dig, Anders. Och uppgiften till er båda utifrån era olika utgångspunkter. Det här låter som på minuten. Tre saker som jag vill att publiken ska komma ihåg av det jag sa idag på Fri Värld. Varsågod. Jag tycker, det var ju väldigt snällt att jag fick först den frågan. Mina huvudpoänger om jag har detta, det är att jag tycker att KEX-utredningen ska komma fram till ett demokratikriterium som är ett av flera kriterier, alltså en ändring av det, en mer restriktivare vapenexport, men som inte går särskilt mycket längre utanför Saudiarabien, Förenade Arabemiraten och motsvarande stater. Det är liksom den första, tycker jag, och det hoppas jag att de gör. Det andra är väl i sådana fall någon form av idé om att man måste klara att väga värdekonflikter också i Sverige. Vi måste klara av att säga att det är inte så att det finns en princip, att handel är bra och att den gäller allting. Utan det finns en princip, men det finns också andra principer. Och man måste klara att hitta värdekonflikter och hantera värdekonflikter i offentligheten. Och det tycker jag vi är dåliga på när det gäller sådana här frågor. Och det är väl de två poänger som jag kan komma på. Jag vet inte om jag har någon tredje poäng. Okay. Att Fredrik Nilsson är högern kanske. Ja. Ja, om jag då, i den mån jag representerar högern och i den mån Anders Lindberg representerar Socialdemokraterna, så tycker jag att vi har gestaltat den stora poängen, nämligen att det finns en bred samsyn om att vi inte ska ha några skarpa demokrati eller mänskliga rättigheter kriterier och att
både borgerligheten och Socialdemokraterna prioriterar svensk säkerhet först. Och sen så får det konsekvenser. Och att den debatten som vi har haft de senaste åren och som ofta händer kidnappas av ganska små särintressen som inte är särskilt relevanta men som blir extremt förstorade delvis på grund av att medierna tycker det är roligt att prata med några som tycker något distinkt. Mm. Och att den här breda mittenfåran då kanske ska tala ur skägget lite oftare och betona vilka värden som man egentligen rangordnar. Stort tack till er båda. Nu går ordet till Erik innan vi avslutar. Ja, tack så mycket. Vapenexport har väl aldrig varit så här roligt tidigare. Jag vill först och främst tacka panelisterna och Wille för ett jättebra samtal. Stor applåd. Och det var nog bra att vi inte diskuterade NATO-frågan allt för mycket. För det kommer bli tillfälle att göra det igen här den 10 juni. Då är det boklansering av Katarina Tratts nya bok om Östersjön. Ett fredligt hav, tror jag den heter. Fredens hav. Samma tid, samma plats, 10 juni. Tack så mycket för att ni kom.